Zlatan, lyssna nu. 3-0 hemma, vinner vi borta. Kom igen Sverige! Vi har en vanlig helig svensk varmkorv och vi har en, vad heter korv på danska? Pølse. Okej. Ska vi ta och börja med den danska korven? Hugga in! Ja. Första tuggan här, Frank, hur känns det? Det var gott. Jättegott. Killarna känner efter och här kommer getingbetygen för den danska pulsen. Frank. 4. 5. Oj, höga betyg för den danska korven. Hur kommer den svenska klara sig i den här matchen? Vi testar. Hugg in! Killarna känner efter. Melvin. En 3. En 3 till den svenska. Den danska fick bättre av dig. Varför fick den danska bättre? Det var att den där hade mer smak och lite typ mörkare. Okej. Okay. Frank, vad säger du? 3. Den svenska korven är en förlorare. Den danska pulsen är en vinnare. Är det här oroväckande inför matchen, Frank? Nej, det var korv. Det är inte match.